Vi har läst många kommentarer på senaste tiden där ni skriver att vi ska nita gris som vi gjorde i våra gamla videor. Det är sant, Tobbe. Och de skriver också att de är glada när de kollar på våra videos för att de lär sig så mycket nya saker och utvecklar sitt eget fiske som kanske leder till att de får sin första fisk. Om ditt fisk har gått ganska dåligt på sista tiden och du känner att du sitter fast i träsket och bara får smågäddor eller knappt någon fisk alls, då är den här videon precis för dig. För att vi kommer lära er hur man fiskar med nya metoder, hur vi gör när vi testar nya platser och sånt. Och även om du är ganska okej på fiske så kommer vi visa dig hur vi gör för att du ska ta ditt fiske till nästa nivå. Vi kommer även visa dig som är helt ny på det här hur du ska tänka. Du kanske fastnar överallt, du kanske står och fiskar men du bara totalblankar när folken runt omkring dig de får massa fisk. Du ser det bara hoppa fisk i hela sjön så här i ytan men du får fortfarande ingenting. Självförtroendet bara sviktar, då kommer den här videon att rädda dig. Vi kommer dela in fisket i olika nivåer och vi börjar med nivå nummer 1. Och klarar vi den, då kommer vi få jobba oss hela vägen upp till nivå nummer 4. Och jag kan säga att nivå nummer 4, den kommer inte vara nådig. Innan vi börjar med första nivån så tar vi och läser varsin kommentar som ni har skrivit. Och Daniel Oxén har skrivit att vi ska fånga en stor gädda, gammelgädda och en liten gädda. Och sen ska vi tillaga dem och se om vi känner smaken på köttet. Men tyvärr så måste de där gammelgäddarna få simma kvar i havet. Det hade tagit för mycket i hjärtat om jag var tvungen att döda den. Jag håller med dig där. Men Neo Lilja däremot, han skriver att blir ni någonsin illamående när ni är ute på de här stora norska haven i vågorna? Snälla svara! Och jag tänker vara snäll idag, jag ska svara på det här och det är att vi blir illamående. Det gör vi faktiskt, speciellt August i Ullareds-filmen där. Han var sunkig. Det här är nivå 1. Det är vindstilla, morgon och solen lyser lite så här. Och vi står vid ett stort bakvatten som är ändå ganska djupt. Och här står det abborre hela året. Och vi kommer fiska med den bästa och enklaste metoden för att fånga abborre i den här ån. Och det är dropshot. Den här ån den är väldigt smal och liten och ganska svår att fiska i. Det är väldigt mycket grenar och så här svåråtkomliga platser. Men det finns ett ställe här där det blir som en liten göl. Det liksom öppnar upp sig och blir en djuphåla. Det är lätt att stå, det är inte så mycket skit att fastna i och fisken liksom packar sig här på hösten. Det är ju ganska svårt att titta ut här på ån med bara sina ögon och se var fisken står och hur djupt det är. Men som tur är alltså Deeper som ett portabelt ekorrobot kommit med en sån här Winter Bundle Kit. Och där ingår det en sån här boll som man sätter på spöet, kastar ut. Och sen så kan man söka fisken, se hur djupt det är och så vidare. Men i det här kittet ingår det inte bara en boll utan även en sån här solglasögon och en buff. Och jag kan säga den här buffen, den kan nog behövas på nästa nivå. För jag kan säga en sak, och det är att det kommer inte vara varmt på de kommande nivåerna. Tar vi och unboxar det här. Tobbe, vad gör du? Det är nivå 1 här, det börjar blåsa snart. Ja, du kan inte ens hantera nivå 1 ju. Ja, men bollen här, den kommer inte blåsa iväg i alla fall. Och den är vattentät. Men först Edvin, jag tycker du ser lite frusen ut, så du kan väl få den här vinterbuffen. Jag tar buffen. Och jag tar solglasögon så jag inte får en krok i ögat när du bara rycker till och missar alla fiskar. Oh shit! Och så flyger upp ögat. Så här, bra skydd från Edvins krokar. Det här var det bästa än så länge tycker jag. Nu har vi inte kastat i ekolodet än här, men buff alltså. Jag älskar buff. Speciellt när det är så här höstväder. Så det här blir, det var gött för mig. Senare i videon kommer vi lotta ut 2 stycken såna här bandlar till er tittare. Så det gäller att ni hänger kvar så att ni har chans att vinna. Men de kommer vara torra då och inte blöta som den här. För Tobbe kastar in här i ån. Ni kommer inte få blöta, ni behöver inte vara oroliga. Första nivån, det är abborrenivån. För det finns fler abborrar i en sån här å än vad det finns gäddor. Men man kan ju inte kasta den här bollen med ett abborrspö för den väger lite för mycket. Så vi har tagit med gäddspöet här. Så det är bara att kroka på den på beteslåset och se till så att den verkligen är åtdragen. För den här bollen vill man inte tappa bort. Och sen kastar vi ut. Men... Helvete Tobbe. Nej, den har snart runt där nu. Och sen är det bara att kasta ut den och ta upp mobilen och kolla hur djupt det är. Nu har jag anslutit telefonen till Deeper här via wifi, så jag har även hämtat deras app. Så nu är det bara att klicka in här så ska det fungera. Och det gör det! Det är ju fisk där direkt ju.
Jag ser ju någonting. Tobbe, det här ser bra ut. Det är fisk. Det är någon fisk högre upp i vattnet också. Det här ser spännande ut. Jag tar och vevar in sakta här. Så söker vi av området här. Ja, det är hela 3 meter här ute ändå. Vi är inte jättelångt från kanten. Det blir djupare också när jag vevar in mot kanten. Kolla! Det här är ju... betyder alltså att det är ett grund där ute där vi låg. Och sen så det är ju aktiviteter här hela vägen. Det är fisk man ser och struktur. Nu börjar vi komma in till kanten här och det liksom ligger bara någon meter ut med bollen och det är över 2,5 meter, 2,7, 2,8. Precis rakt ner som ett stup här. Så jag tror att man ska nog fiska verkligen ända in till fötterna tror jag, för det kan smälla på här. Jag vill se hur det ser ut i mitten också, så nu ska jag ta ett långt kast här. Ja, där! Precis ut i mitten kom jag nu. Det här blir spännande. Jag tror det kan nog... 4,7 här. Här är det ju aktivitet också. Det är liksom hela tiden. Och här ser man, här tror jag det är gräs längst nere på botten. Det är nivån, den här kommer brytas lätt här. Det ser jag. Första nivån så ska det ju vara enkelt att knyta en rigg. Och därför har jag redan färdigknutna dropshot-riggar med mig. Som jag knutit hemma i värmen när det är lugnt och inte blåser. Så tar jag bara och knyter på en sån här och sen så fäster jag den med en knut som heter dubbelgrinner. Jag sa ju att det var vindstilla innan, men jag tror att jag tar tillbaka det. Här behövs det ha tunga vikter, så jag sätter på ett 10 gram så man faktiskt känner någonting i den här bystormvinden. Bara in med nedersta änden av dropshot-tacklet och sen så drar man åt. Och nu kommer man till det roligaste efter att fånga fisk, och det är att välja vilket bete man ska köra med. Och det finns ett bete som är nästan fusk med att köra den här ån, och det är ju en monkey fry. Jag tror att jag i stort sett har över 1000 fiskar fångade på den här, och det är inte ens överdriv. Så bra och så effektiv i det här lilla betet. Så tar man och sätter på den längst ut på nosen, så ser det ut så här. Så får den mycket fin gång i vattnet när man fiskar den sakta hem. Jag hittade ju fina små monkey-vibe här. Det här är liksom dropshot-godis för abborren. Det är också fusk nästan skulle jag säga. För så bra är de. Så de äter nog mycket mask här som åker ner från träden och sådär. Så att det kommer inte bli svårt där. Lätt är det. Dags att kasta i. Nu får vi se hur lång tid det tar innan vi kommer till nästa nivå här. Men det är barnlek. Jag känner det. Det är liksom barnlek än så länge. Vi såg ju på dipen att det helt klart var mycket fisk här. Då är det bara frågan hur huggvilliga de är. Åh, fisk! En liten busunge. Såg de på dipen vid kanten där och bara tog en direkt här. Sjukt ju. Ja, borre. Liten borre här då. Bra start. Första abborren, men vi har ju inte klarat av nivån bara för att vi har fått en liten abborre. Det kommer bli mycket svårare det här, det känner jag på mig. Den här får åka i igen. Det är för lätt det här. Det är till och med vinden i ryggen liksom. Oh, jo, jag har den. Nej. Jo, oh. Du Ja, titta här. I första nivån och blir det bara små fjantar. Fångar vi bara sådana här små fiskar, det kommer ta lång tid till att nå nästa nivå. Men det vill bara fortsätta och nöta på och hoppas att vi får en riktig bjässe snart. Där. Har du en, Tobbe? Jag har en, Edvin. Kan det vara lite bättre än den förra eller? Jo, men något tror jag ändå den är. Ja då. Ja. Kul att trappa upp nu, men det blir ännu roligare när man klarar de riktigt svåra sakerna. Med den här fisken så är vi ännu lite närmare att ta oss till nästa nivå. Dropshot är en metod som man ska fiska sakta. Och när jag gör det så gör jag bara små knyck med spöet. Samtidigt som jag håller ett finger på klingan så jag känner de små huggen. Och vevar sakta i en lina så jag hela tiden har kontakt. För ofta när jag hugger på dropshot så är det bara lite pillhugg. Och då gäller det att göra ett mothugg på direkten.
Ja, jag har en jätteliten busunge. Oh, jag har den! Jävlar! Nej men, kolla min! Du Edvin, jag tror en liten bättre då. Har du en större? Jag tror det. Kan vara typ 7-8 hektar. Ja, jag har inga stora 7-8 hektar i alla fall. Det här är typ 7 gram, 7-8. Jo då. Och den är tjock också. Det här är bra. Kanske är mamman till den här lilla busen. Men det känns nästan så lite för lätt det här. Men det är en riktig nybörjarenivå. Nu är vi nära att nå nästa nivå. Behövs bara någon fisk till. Sen tror jag att vi kan levla upp. Easy peasy alltså. Den här sitter längst ut. Längre ut än så här kommer hon inte på en abborre. Det går bra nu. Det går som vanligt. Det gick en liten djupbrant precis utanför den där eken. Så det blir ett trädkast här. Ja, bättre! Det är för fan stor! Ja, det här är basic level. Det tog inte lång tid innan jag var på världens gris, tror jag. Alltså, den måste vara stor! Eller är den bara stark? Han går in i sumpen här inne. Ja. Där är den. Ja! Oh, den är skitstor! Hjälp! Åh, helsike! Ja! Åh jäklar, vilken abborre! Alltså det här är stor jäkla abborre. Ja, det var verkligen första nivån där, det måste jag ändå säga. När jag kunde få en sån här abborre så fort. Fy, den här är stor! Tog den här som en liten godismask bara. Yes! Den här är så grisig så jag måste ha längd och vikt på den här. Den är stor. Den är riktigt stor. Det här blir spännande att se. Grisdjur nu, Edvin. Ja, det finns kvar i måttbandet. Då vet man att den kan vara stor om man hör det ljudet. Blöter vi ner den här lilla fina mattan här från Ikea. Blå också. Kolla vilken abborre. Det här blir spännande nu tycker jag. Där, ser du någon längd eller? Den är 46 centimeter. Oj! Nollställer vi vågen här i stormen. Där, nu är vi på 0. Lägger vi abborren här. Oh! 1,32. 1,32! Ja, över 1,3 kilo. Det är faktiskt en stor abborre i mina ögon. Så den här, den tar oss till nästa nivå. Nu ska den här få gå hem igen. Vilken praktfisk. Nästa nivå, det kommer vara ganska mycket jäkligare att fiska så att säga. Det kommer typ vara ett hav av stockar tror jag. Så här är det färdigheten som kommer sättas på prov. Men det är också chans till att få ganska mycket bättre snitt på fiskarna. Det som är utmaning på det här stället och gör att det är en nivå svårare, det är att det är fullt med stockar. Det är inte bara stockar mycket på botten så att man måste knyta om. Det är stockar i mellanvattnet. Det är till och med stockar som flyter på ytan. Så här får vi kämpa. Det är också mycket mer svårutkomligt att gå här jäms med land och kasta bra kast på grund av grenar som hänger ut över vattnet. Det är vass lite överallt och sånt. Och inte nog med det. Det är också fullt med löv här som kommer åka in i linan och ställa till och harja runt. Så vi får se om vi kommer klara den här nivån. Om vi går över till svårighetsgraden på beten här så kommer det också ändra sig. Dropshot är liksom väldigt lätt att kroka skulle jag säga. Det är bara liksom nita till och så sitter den där. Men nu när det är så mycket bös, då måste vi gå på de här grejerna. Alltså det är offset, det är weedless krok och ett litet linkhead här på 3 gram ska jag fiska med. Med de här krokarna då kan du fiska dig igenom de flesta stockar och jäkelskap som finns under ytan. Men det blir ju också svårare att kroka abborren. Jag har weedless-riggat en sån här Carbas Bug i den stora modellen på en sån här skalle som bara väger 5 gram. Och som ska fiska riktigt långsamt genom mycket stock och sånt. Jag har gått upp en nivå till i utrustningar. Jag har bytt ut haspel-utrustningen mot multi. Och det är lite lättare att få trassel med en sån här rulle.
Men den är bra när man ska trickskasta under träden så här på sidan för att komma så långt under som möjligt. Och jag tror att den här nivån, det kommer inte vara jättesvår för mig, men för Tobbe där blir det ju problem. Det blir käppar i hjulet. Borde sätta upp skyltar där det står risk for sump. Jag vet inte ens var ån börjar. Så ett jävla högvatten. Alltså, man kan bara trilla ner här. Matnivån börjar bli oroligt låg för att vi ska klara av den här nivån. Så jag känner att för att få upp lite så här mer hälft så måste jag både dricka kaffe och äta lite kaka, ta lite fika. Det här kommer stärka mig på den här nivån. Godkänt kast, men man vill ju ända in till kanten under grenarna där. Svårt är det. Nu kommer jag också Edvin efter kaffepausen här. Jag är full med energi och redo och fånga. Det bara veva så kommer den ut. Du har ju sån skyddad krok där. Hade det varit ett dropshot-tackel du hade satt upp där, då hade det bara, det är kört. Oh, jag har den! Första kastet Edvin. Första kastet? Ja, det är i fall inte det minsta abborren idag, men det är ju inte stor heller. Hade jag inte haft sån här weedless-krok där så hade jag fastnat i trädet och fått gå och knyta stället. Men nu kommer jag loss och fick den här abborren. Så vi är väl en liten del på vägen nu till nästa nivå. Men ja, det hjälpte nog inte jättemycket. Men det är en start lite bättre än de där små skitarna. Jag känner hur jag bara skrapar mot massa stockar och stenar och allt möjligt skit. Men det bara glider överallt. Åh, nej! Tappen stor! Det är det som är problemet med de här. Jag kände att det var bättre, men tappa den. Det är inte alltid, även när du får hugg så är det inte alltid du krokar dem. Igen, nej! Ska se. Ja, det ser ju bra ut och vass krok, men inte alltid så lätt att kroka. Det är typiskt, för jag tyckte att den förra var bättre. Den första där. Åh jävlar vilket hugg, Tobbe! Ja, den är inte minsta idag är det ju inte. Men den största. Oj! Den flög upp här. Jo då. Vi klarar oss igenom nivåerna här. Och stockarna har vi kunnat klara oss undan än så länge. Jag kan säga att hade vi kört vanliga riggar hittills här nu. Alltså vi hade blivit av med säkert 2 riggar var eller någonting. Det här går bra. Och än så länge inga så här monsterabborrar, men det är bra ändå att vi kan klara oss ifrån och sätta massa grejer, det tycker jag. Den heter den här Eddie Spaghetti. Det är riktigt bra att rigga med sån weedless-krok också, för det blir väldigt bra krokningsförmåga i och med att jiggen är så smal på kroken. Ja, en till här. Ska vi se här. Ja, den... Nej! Nej! Jäkla weedless-krok. Jag byter snart och knyter det hellre. Det är typiskt att tappa stora. Det är verkligen nästa nivå det här. Nej, en chans till. Tappar jag en till stor, då fiskar jag inte mer med weedless. Nog med alla träd och sånt där, men nu är det ju också översvämning här nu. Så det är liksom djupt vatten ända till man kommer utanför där man ens har möjlighet att fiska. Det här blir inte lätt nu. Det är många träd här uppe. Ska vi se. Ja. Fick ut den. Jag har en stor abborre. Stor borre. Jag tappar den här, då blir jag galen alltså. Jäklar vad den drar. Ja, jävlar. Ja, den är stor, Edvin. Jävlar! Nej, jag sitter fast i trädet så du ska nå den. 3:e gången gilt på en stor abborre. Jag kände att jag hade på 2 stycken som liknade här innan. Men som sagt, weedless är inte lätt att kroka på. Men det här, tack och lov så fick jag upp den här. Den är ju riktigt fin ju. Verkligen, nu level 2, det är lite svårare, men det är ändå, ja, det kan löna sig att fiska här. Jag blir ju så förbannad när jag tappar så mycket stora fiskar. Men de är ju här, så jag får bara släppa i den här snabbt nu och sen så se om jag kan fånga en av de stora som jag tappar. Ja, jag vägrar ju tro att det är Tobbes magiska fingrar som gör att han får fler hugg än mig nu. Så att jag byter faktiskt till
ett likadant bete som han kör med. Junebug här, det måste vara det. Nu kommer jag med att få på mig stora skillnader att jag kommer ju nita dem. Jag tappar ju aldrig någonting, så det är klart. Nu vill jag att du berättar exakt vad du kastade när du fick på huggen där, så ska jag hjälpa dig och så krokar de åt. Vill du veta vad det var? Ja. Det var precis vid trädgrenen där. Det var vid den trädgrenen. Oj, det där är ju challenge. Ja, det är ju det. Jag har det! Nej! Ja, Edvin! Jäklar! Du är ju duktig! Ja, men det här är ju lite skit. Ja, men det nappar ju på. Vi har ju kommit överens med abborrarna, jag får säga. Eller du har det här. Ja! Där väntade jag så här. Jag kände hur den gick och liksom nibblade lite och sen bara nitade jag den. Fick både en abborre och ett höstlöv på en gång. Är det dubbelpoäng då? Kan vara. Ja! Tobbe! Edvin! Fiskar tvillingar. De är ju lika stora. Ja, för min är lite större, va? Lite fetare, va? I med dem. I med dem. Ja, vi är heta nu, känner jag, Tobbe. Vi har liksom... Jag känner att vi har levlat upp också i självförtroende här nu. Vi kan det här. Nu är det svårt. Hett träd här. Nu har jag bytt ställe här och här är det ju jäkligt på riktigt. Ser ni trädet här? Jag vet inte ens om jag kommer kunna kasta ut här. Det är liksom extremt liten ficka jag har att kasta in i här. Oj. Ja, det kommer en liten bit där. Det räcker nog. Här är det bös. Vi ska riktigt sakta här nu och bara peta fram jiggen lite på botten. Nej, jag hade den! Jag hade hugg alltså. Under trädet. Ja, jag har den! Tobbe! Under trädet! Jävlar! Se om man kan landa den här utan att glida i vattnet. Det är en bra fråga. Yes, jag har den. Jag känner nu att det här måste vara liksom kvittot på att vi har klarat den här nivån. Kanske inte den största abborren, men ni såg ju stället jag fick den på. Alltså det är liksom inte för nybörjare att lägga sig under träd och fiska sådär. Men det var ju kul när man får dem också. Fin liten borre. Ni som tyckte det såg lite svårt ut med den här nivån, ni ska se nästa som kommer snart. Den blir tuff. Det är den jag har att säga. Nästa nivå, den blir inte nådig. Vi behöver ha bra med energipåfyllning om vi ska klara av det, det kan jag säga. Både hungerstapeln och värmestapeln måste gå upp igen för vi ska klara av nästa nivå. Det är asblåsigt nu, det börjar regna och vi kommer få kämpa, säger jag. Det har jag sagt varenda nivå, men nu är det verkligen nästa nivå. Det är exakt en sån här man behöver som lunch när man kör sånt här fiske alltså. 4 ostskivor på den här, det är månadens börjare. Den här, nu Tobbe. Och då gris nu. Jäklar vad det blåser. Det ska inte vara lätt nu. Nu flyger vi snart iväg här. Måste ta på mig alla kläder igen nu. Nu har vi gått långt här. Behövdes energi för att gå ner den här biten, det kan jag säga. Nu befinner vi oss så nära havet som möjligt. Den här ån, det rinner ut i skärgården. Och här så är det som mest påverkan på vattnet. Beroende på tidvatten, beroende på hur mycket saltvatten det är inne och hur det blåser. Ibland kan man ha rena drömfisket här. Det här stället är det stället som har fått flest stora abborrar på. Bland annat en på 2,04 kilo. Men det är också så att det kan vara helt stendött här. Rena rama öknen vissa tider. Så man vet aldrig när man kommer ner hit om man kommer få fisk eller inte alls. Det är som att gå och spela på lotto typ. Här är det ju mycket jäkelskap för att kunna komma ut så långt så man kan kasta bra och fiska. Det är liksom massa grenar, bara flyter stockar här och sump. Och det är ju det farligaste delen för min del. Och det svåraste, det skulle jag ändå säga. Det är även ganska mycket skit att fastna i här ute. Så vi får ta det försiktigt alltså Tobbe. Jag tror att jag kommer byta bete nu. Det kommer jag göra.
I hela ån så brukar alltid snittet på abborrarna vara allra bäst här nere i mynning. Så därför sätter jag på det största betet som jag har kört med idag. Jag så tar jerkbait. Och jerkbait, det brukar också ta upp snittet mycket. Får man inte den allra minsta som fick på dropshot. Och det här betet som jag kör med, den däckstanna från Berkeley. Det blir hinderbana här för att ens komma ut i platsen. Jävlar. Det går ju. Shit vad djupt det var här. Nej, det är sump också. Det är trä. Det här är inte lite vind och inte lite vatten. Nej, jag får nästan vatten på, alltså på jackan liksom, eller vad man säger. Det är liksom, jag står i sjön här nästan. Har du fått något än? Nej, men jag fick ett jättebra kast. Ska vi jerka upp? Jag har det! Stor! Nej! Jo! Är det sant? Nej, Första kastet! Ja, den är inte så stor, men den är inte liten heller. Åh nej! Jävlar! Dubbelgrepp! Tobbe! Jag har stor alltså! Nu skojar jag inte! Vad har du? Ja, alltså det här är ett as! Det här är ett as! Men jag har ju en här, Erik. Ja, men du... Ta bort bebisen alltså, akta dig för nu kommer grandma grisborre här och titta fram. Det här är stor jäkel! Åh fy fan! Det är gädda. Nej du, det är inte det! Det är... Men... Nej! Nej! Jag har något av en hov! Jag har ingen hov. Är det så stor? Ja, alltså du ser ju! En gås som en gädda fast det är en abborre. Åh jävlar! Det var... Ja. Jävlar! Ja! Du kör med 2 kilos! Jävlar! Tobbe! Åh för helvete vad stor! Bort med dig! Åh satan! Jäklar vad stor! Nej! Jag har den! Jäklar! Wow! Åh fy fasen vilken abborre! Nu blir det bara att kroka av den här snabbt och hjälpa Edvin att se hur stor den här abborren faktiskt är. Vilken abborre alltså! Tog på Berkeley Cutter här, lite mindre modell. Jag har ju inte göra många ryck. Jag hann ju inte göra många ryck. Titta vad stor den är! Den är så stor. Jag förstår typ inte. Ja, vi måste bara mäta och väga och sådär nu. Jag börjar bli så här. Jag kan inte riktigt prata bra här nu för att jag blir så skakig här alltså. Löp på så här. The moment of truth. Ja, det är ingen liten borre. Nej, den är stor. Det här kan vara 49. Lyssna nu noga här. Ja, det där ljudet känner jag igen va? Ja. Och jag vill knappt veta här. Är den på 0 där Tobbe? Ja. Och den är... Ja, det är 49! Det är 49! Ja! Jag lyckades vara expert mode. Like. Yes alltså. Nollar vi vågen med påsen på här. Som vanligt. 0,0. I med den där lilla fisken. Är inte det stor fisk? Ja, den är så stor. Nu ska vi se. 1640. Den här är jag riktigt nöjd över. Det är en riktigt stor abborre. Jag blev så himla glad när jag fick den här. Det här skulle man nästan kunna säga att vi har klarat av den här nivån. Men det tycker jag inte i och med att det var första kastet. Vi måste se, det kanske är drömfiske här. Och är det drömfiske, då kommer vi få större. Så lätt det där var. Det var så enkelt alltså. Jag måste ha prickat rätt nummer. Alltså ni vet en sån här lotto som Tobbe pratade om. En sån här roulette. Så här, jag valde ett nummer och så lätt var det. Jag bara fick det på en gång. Vilken känsla. Ja, men nu får du gå över stocken igen här. Jag har så mycket adrenalin nu så jag kommer säkert trilla i här nu. Men det gör inte så mycket. Jävlar Tobbe! Nu regnar det med. Allt känns så himla bra. Det är typ bra. Det är typ bra att det regnar nu efter den där grisen. Helvete. Vadå ett helvete? Jag får ju as och abborre då. Du glömde det redan. Och typ 2 sekunder. Jag har en... Jäklar vad du hugger! Alltså skämtar du med mig? Vad är det för dag? Den här är inte jätteliten heller. Men det är inte lika stor som din kan jag säga. Där är den. Den var inte så stor då. Nej. Allt är ju relativt liksom. Jämför man med min då är den inte stor. Men... Vilket väder det är här nere nu idag. Men det är ju lättväte. Jag fattar inte att man kan ha sånt flyt ibland. Nivån stämde inte riktigt idag. Det verkar vara som det lättaste här nere. Men jag sa ju det är lotto. Vissa dagar är det stjärnvinst här nere. Och vissa dagar så är det verkligen nitlott. Också en jättefin abborre och jättefina färger. Men vi bara fortsätter att köta på. Det känns som det är... Ja, det är kul nu, det är kul nu. Nivå 3 det var den bästa nivån hittills. Vilket väder! Det här är ju brutalt. Ja, jag ser på kastet. Jag kom fasen på samma kvadratmeter som när jag fick den stora. Ja, en stor till.
Är det lika stor? Nej, den släppt! Alltså vad är detta? Nej, men alltså vad är detta på riktigt? På riktigt, det kan inte vara så här bra. Det är typ olagligt bra fiske. Det här är det. Ja! Alltså fan, det här är ju drömfisket, Tobbe. Den är ganska... Ja. Det är typ som din lite, ja. Sjukt, Edvin. Sjukt fiske det här. Det här är så kul så det är... Ja. Stopp. Nu är sommaren över och man får äntligen börja tänka på julen. Precis som förra året så har vi en Kanal Gratis julkalender som är full med grymma och exklusiva grejer utvalda av oss. Och i en av kalendrarna så finns det även en guldbiljett där du och en kompis får en hel fiskedag med Team Galant. Förboka din kalender på länken i beskrivningen. Det är typ så bra nu så att jag skulle kunna betta så här nu på att jag får en fisk. Ja, det här kastet... Jag kan ge dig 20 kronor om jag får den. Om du får den? Nej, för fan. Då blir jag fattig om jag inte får den. Där. Små skit. Lite bättre. Fan, här då. Vad fan är ytan? En gädda? Nej, det är stor jävla abborre. De gör aldrig sådär abborre. Och kolla! Det är större. Vad fan är det jag? Men vad fan? Tobbe! Vad händer? Det var ju... Jag har den! Jävlar! Brottens krokodilbrottning med abborrar. Det är lika stor typ. Det här kan ha varit det konstigaste någonsin när jag fått en stor abborre. Jag bara fick på en fisk, liksom trodde att det var typ en liten abborre eller typ, jag vet inte vad. Kom upp i ytan som en gädda gör ungefär och gick på ytan så här. Då ser jag bara efter en stor jäkla abborre. Och den här är typ lika stor som den förra jag fick. Jag tror att den är lika lång alltså. Jag fattar inte vad som händer i mitt liv. Det är helt sjukt nu. Det bara händer konstiga grejer här. Det här blir spännande. Är den lika lång? Är den längre? Den ser rätt så lång ut. Det gör ju det. Den ser riktigt lång ut här. Den är lika lång är den, Elin. Den är lika lång. 79. Ja. Samma abborre tror jag absolut inte att det var. Men det kunde man ju nästan tro i och med att de var lika långa. För det är så konstigt där. Det har hänt upprepade gånger att man kastat på samma fläck när man fått en stor och så får man en lika stor. Och nu fick jag 2,49 på samma fläck. Det är liksom radarpar. Nu är det nollad, Edvin. Är det nollad? I nabbar. Klarar du ens att hålla den, Tobbe? Jag vet inte. Åh jävlar, Edvin. 1,54. 1,55 blev det faktiskt till slut, Tobbe. Det blev det. 1,55. 2 abborrar av 1,5 kilo. På bara en liten stund här. Jag är bland molnen nu. Och det regnar där uppe, men det skiter jag i. Men nu vill du också ha en stor jävel. Du har ju bara prickat rakt framför dem. Du har ju fått mig exakt och fått massa. Det är inte att de stora vill just ha det jag kör. Jävlar! Den är större. Är inte den gädda, Tobbe? Då är det större. Då är det här är större. Är det en gädda då? Nej, det är det inte. Va? Är det inte det? Akta Edvin, akta. Nu med min lina också. Det här är ingen gädda. Ja, en stor borre. Jävlar vilken borre! Och den är fet! Den är också fet! Alltså det här är tjock, Edvin. Den är inte lika lång som din. Men jag tror den väger en hel del också. Jag känner att den väger lite. Fasen vilket fiske vi har, Tobbe. Det här är otroligt. Det här är liksom drömfiske i liten å i den här ån. Alltså det var verkligen Eurojackpot som vi fick här. Det var Eurojackpot var det. Vi drog stjärnvinsten. Nu är det för bra fiske för att jag ska väga sådana här fiskar. Och då vet man att det är bra fiske. Men den väger ganska mycket. Jag skulle tippa på 1400. Tror du det? Känn på den, Edvin. Ja, den är ganska stabil ändå, det är den faktiskt. Ja. Bred buk på den. Men nu, alltså jag kan inte bärga mig mer. Nu får vi bara fortsätta. Det är riktigt långt ner. Det värsta när man kommer inåt så är det så jäkla mycket stenar som man går i där. Där. Du Tobbe! Det där är en asstor gädda! Jag ser det! Det där är en skitstor gädda alltså. Jävlar! Vad fan? Det ser man mot oss! Nej! Seriöst! Jag står här med en abborre på. Hjälp! Hjälp! Aj, jag fick kroken i mig! Tobbe! Vad ska jag göra? Ja, men jag vill hjälp! Va? Jag fick ju kroken i mig! Vad fan alltså, nu är det kaos! Jag står gädda på, Edvin! Jag fick loss kroken i alla fall. Jag kommer, Tobbe. Det är bra, Edvin. Det här är inte jätteliten då. Det här är anledningen till varför jag har ståltafs. Det här kan komma sån här gädda från ingenstans. Mitt i abborrefisket. Den här är
fan ska jag ta den Edvin? Hur ska du ta den? Den är grov och Jag kan busig. inte ens ta den. Den är för grov över ryggen. Ja, Dina fingrar... jag kan inte. Nej men farfar går Jag inte. kan inte. Jag får se in till land. Jag boxerar den. Ut och gå med min kompis gäddan. Är det kul här? Ja, nej, fel håll. Där får inte gå. Det kommer bara explodera säkert. Det är ju det som är problemet. Jag har en bra kopplad här. Jäklar, Tobbe. Vilket gap. Den där tog ju betet med bad intention. Den var där ute för att döda. Jäklar! Vilken grov gädda. Och den är rätt så lång också. Det här, ja. Ser du liksom hur mönstret är? Den är bra monstrerad. Jag känner att den här väger lite. Det var bra. Kul avbrott i det här abborrefisket för en stor gädda. Tack för hjälpen Edvin. Nej, ja, jag får se om det hugger någon mer abborre eller den här har skrämt iväg alla. Hoppningsvis inte, det verkar inte som det. Ett bra tips när man kör med så många olika metoder och beten under en dag, det har en rulle som klarar av och köra olika saker. Och jag kör med den här Daiwa Caldia 2500 LT. Och LT det står för Light and Tough. Och som ni ser så är den ganska tuff när man fightar sådana stora gäddor. Det gäller bara att kolla bromsen efteråt så man verkligen drar åt den så man kan nita en stor abborre. Och den här rullen tycker jag är väldigt prisvärd. Och någonting som man inte ska slarva med, det är att köpa en billig rulle. För rulle är någonting som kan gå sönder om man köper en dålig. Men just en sån här Daiwa-rulle, Daiwa är i stort sett en av de bästa företagen som gör rullar i hela världen. Så jag kan starkt rekommendera Daiwa-rullar. Jag känner mig så färdig nu. Jag är helt så här lycklig och så här adrenalinet nu, det har bara pumpat ut här så jag har ingen kraft kvar. Det är som en så här spaghetti som bara överkokt så här, nacken bara... Jag pallar typ inte mer nu. Jag känner att det enda som hjälper nu för att komma vidare till nästa nivå här, för vi har ju klarat av det. Men det är ju att sova. Jag tror det. Det är ju också helt svart ute så det låter som en bra idé. Fy satan, vilket väder det är idag. Jag vet inte vilken nivå det här är på vädret, men det är inte nådigt. Nu när vi har kommit så här långt, då är det inte bara fisket som blir svårare när vi trappar upp, utan även vädret. Det här är kaos. Alltså vi snackar vindbyar på 20 sekundmeter och spöregn. Så det blir inte nådigt det här idag. Det blir det inte. På den här nivån, då har vi gett upp abborrarna. Det finns för många av dem i den här ån. Så istället så ska vi fiska gädda. Och det kan stundvis vara bra här. Men även som det var mynning så kan det också stundvis vara helt öken. Men det som är rewarding här, det är att det finns enorma gäddor. För något år sedan eller så fångade jag en gädda på hela 14 kilo. Men jag vet att bara någon dag innan eller så fick jag helt blankt när jag körde. Nu är vi väldigt långt upp i ån här och vi har inte varit här uppe alls mycket och utforskat. Så jag ska slänga i deeper-bollen här och se ifall det är någon betesfisk och se djupet också. Det ser spännande ut. Ta upp telefonen här. 2,6, 2,7 här ute i mitten. Det var spännande. Det är inte lika djupt här som längre ner på första nivån. Där var det ju djuphåla liksom. Jag tycker jag ser lite i alla fall struktur här nere. Lite gräs, kanske betesfisk. Jag trodde det skulle vara för grunt här. Alltså jag hade gissat på kanske 1,5 meter. Men det är ju så här 2,5 runt 2,5 meter. Det här går ju fiska på. Nu vevar det in här mot kanten och där står det ju betesfisk. Det står ju betesfisk här längs kanterna alltså. Det här, nu är jag taggad. Jag vill bara börja fiska nu. Se ut gäddbete och bara få sjuka hugg här. Gäddorna är ju både större, färre och mer aggressiva än vad abborren är. Vilket gör att de är mycket svårare att fånga. Men har man väl ett roligt gäddfiske, ja, det slår inte ens det bästa abborrefisket. Men vi får se här. Jag tror att vi kommer få kämpa idag i och med det här regnet och allting har ju nu gjort att gäddorna kommer bli väldigt inaktiva. Nu är det dags att lotta ut den här Deeper Winter Bandet. 2 stycken av er som tittar. Och det ni ska göra är att skriva i kommentarerna ert bästa tips på hur man ska klara av en dag ute i sånt här höstväder. Det regnar, det är ruskigt och det är blåsigt. Hur ska man göra för att man inte ska vilja åka hem? Och de bästa tipsen kommer vi skicka som sagt varsin sån här Deeper Winter Bundle till. Det finns ju ett bete som har fungerat nästan olagligt bra den här ån. Och det är en sån här fat nose. Men jag tror att jag ska rigga om den här till en annan färg som jag har gjort i Fotofish.
Och det är den här färgen här tror jag på. Jag tror att om vi ska ha någon chans att fånga en gädda så måste vi använda våra absolut bästa färger. Fotofish i all ära, men jag tycker ändå inte man ska underskatta en hederlig mört. Jag tror alltså Real Roach Fatnose, det är ett säkert kort. Det ska jag bevisa för Tobbe nu. 2,5 meter ungefär då, en liten 5 gram där. Perfekt. Kommer gå ner på kanske 1,5 meter. Sen stiger de ju upp och klipper då, för att det är ju en riktig mört. Fy fasen! Nu börjar jäkelskapen här i sumpen. Är det sumpvarning? Sumpvarning. Nu är det. Vinnarkastet här. Är det det? Oh, jävlar! Tobbe! Fy fan vilket hugg! Vad det sjukast! Helvete! Jag hann inte ens ändra spärren! Alltså du fattar inte vilket hugg det var! Jag såg bara truten klippa skiten! Ja, jag har inte många ord kvar här. Det är liksom, den där gäddan, den måste stått och lurat på det betestimmet vi såg här på kanten precis. Vilket hugg det var, den är ganska fin också. Wow! Jag har den. Kolla den här! Första gäddan idag, alltså det är en riktigt stabbig ågädda. Ja, det kan ju inte börja bättre det här. Här hade vi typ, alltså jag hade typ inte fiskat här om det inte vore för att jag hade kollat med ekolodet och det såg hett ut. Du tog på den här lilla mötten, Edvin. Det gjorde den faktiskt. Det var det jag sa. Jag tror jag imiterade betesfisken. Det är det. Fy fasen. Kraftpaket där var det. Den är grov som en, jag vet inte. Kolla grovheten på den. Jag vill inte åka hem än. Så jag tror att jag vet det där bästa tipset för att inte vilja åka hem. Det är att fånga en massa hårda hugg och sånt så man får adrenalin. Men det kan man inte beställa liksom. Det bara kommer ju ibland. Som nu. Jag tror att han fick till ett vinnarkast och sen bara kommer du och får en fisk. Det måste du göra in. Inte laget alltså. Har du den? Ja, jag har den! Jag fick den! Jag trodde det var en stock först. Är det en borre? Det är en borre! Nej, borre! Det står borre! Det står borre! Står borre! Står borre! Står borre! Det står borre! Vad händer? Jag har aldrig varit med om det här. Att jag får en stor... Alltså, jag skämtade ju när jag sa att det var en stor abborre först. För jag tyckte det såg ut som en abborre, men jag bara, det kan ju inte vara. Så det skulle vara skämt. Alltså kolla storleken på betet. Jag har aldrig fått en abborre på Fatnose här innan. Alltså det var det hårdaste hugget jag känt på aslänge. Vi skulle fiska gädda så du har inte klarat av svårighetsgraden än, Tobbe. Nej, det har jag nog inte, men såg inte ens där bak, tog på framkroken. Vad fan? Han skulle vika in den här Fatnosen in i truten här. Och det roligaste av allt, det är ju att den där imiterar en gädda ju. Abborren skulle äta en liten gädda. Det här kan vara en abborrfärg istället, Edvin. Men den här får gå hem också. Men vet, kan jag hugga den till abborre då? Även att det inte är på den här nivån. Jag tror de kan stå liksom ända inne på kanterna nu, du vet. Även att det är ganska grunt så tror jag de kan stå där och lura. För vattnet, det är inte mycket ström. Det är det. Åh jävlar! Jävlar! Stor fisk! Vad fan gör du, Tobbe? Jävlar vilken gädda! Är det sant? Helvete vilket hugg! Jag kommer, Tobbe! Jag kommer! Vilket jäkla hugg det var! Det var helt stört! Ja, det här... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Så jag är mållös, säger jag. Kom in här i vattenbadet. Men det är inte liten, Edvin. Ja, och den väger också. Också lika kompakt som din, Edvin. De verkar vara kompakta då. Det här är inte liten, det är ju... Jäkla fet och grejer, det är så här kompakt ju. Ja. Jag är inte undrat att den här gjorde ett hårt hugg. Jag tycker alla kompakta gäddor brukar alltid göra de hårdaste huggen. För de är starka och hälsosamma. Ätit mycket fisk i sin dag. Typ torsk och sånt som inte mycket fett i. Finns ingen torsk här. Men ja, torskakaka kan jag ha sagt i då. Det var inte bara en abborrfärg, det var en gäddfärg också. Eller allting äter den färgen kanske. Så får den gå tillbaka igen. Och sen så är det bara att köra på för det här är för kul. Jag vill inte heller hem nu. De här nivåerna som vi säger och snackar om, det är inte bara hur svårt det är att fånga fisken. Det är liksom helheten, hur svårt det är att göra det slags fiske som man faktiskt gör. Och även om nivån är lite svårare att göra så är det oftast mycket mer belönande när man väl har ett bra fiske som det här. Men som sagt, det är inte lätt att stå så här i vind, kallt, storm, regn och allting och sen så fiska på sådana här ställen. Det är liksom ingenting som man rekommenderar nybörjare att göra. Oh shit! Vad i
Jag vevade ju upp tafsen upp i spöt. Och gäddan kommer som en kanon från sidan. Vad i hela är det som händer? Det stod ju här nere. Det där var en attack på ny nivå, det kan jag säga. Hjärtattack också var det. Gav det i alla fall. Jag vågar knappt ha betet vid mig längre. Jag ska under eken nu på typ 2 cm djup här. Det är ju här de är. Och jäklar, nu är jag het. Kasta på land här. Jag fick den! Vad i helvete? Det var den där! Nej, det släppte! Det släppte! Nej! Stor jädra Tobbe! Vad i släppte den för? Varför? Alltså den där var stor! Den måste typ missat lite när den kom från kanten där. Åh nej! Igen! Det här är helt galet idag. Jag tror jag hittat något slags mönster här. Gäddorna står liksom och bara parkerade precis inne vid kanten. För alla mina hugg har ju varit sådär bara explosiva. De har kommit liksom när jag är inne med draget. Och det är så himla häftigt. Det är konstigt att jag tappar dem här på slutet då, men det är ju som vanligt så. Ja, det är ju det. Så det är ju mer konstigt som du hade krokat alla. Ja, om jag krokat alla, det hade varit väldigt konstigt. Det hade varit riktigt sällsynt. Men det är häftigt det här fisket. Alltså det är bland det roligaste man kan göra. Stå så här från land och få sådana här explosiva hugg vid tårna liksom. Det är nästan så tårna ryker med. Nu har vi fiskat klart hela den övre delen. Och jag fick faktiskt en väldigt fin gäddegård på abborrutrustning där nere i mynning. Så jag tänker att om vi går dit och sen sätter bara en sån här fätnus och fiskar med. Vi kanske kan få en och annan till fin där nere. Så jag tycker vi lämnar den här delen och sen så sticker vi neråt. Nu är jag lite nervös här. Det här känns så himla hett för den här mynningen. Det bara pumpar in vågor här. Det är som en älv typ. Det är mycket rörelse och skit här. Så jag tror att vi kan få en stor nu. Jag tror det. Det kommer inte bli lätt att gå i sumpen, men vi kommer nog få en stor. Jag tror att det här kan vara slutet för mig. Vi är ett hav av vass med högvatten. Det är liksom sump deluxe. Det här kommer typ inte gå. Men vi måste ut. Vi vet inte. Det kan stå jättestora gäddor här ute. Det skulle kunna vara så. Det här kommer inte vara lätt, men förhoppningsvis så är det värt det. Är det ens möjligt att fiska här ute i frågan? Jag vet inte, för en annan gång så var det normalvatten här och då typ åkte vi ner i sumphål till bröstet, så att jag är riktigt orolig nu. Och fy fasen vilken tjock vass! Vilken terräng! Det är inte lite heller! Ah! Kämpa Tobbe! Nå du! Vad är du? Här borta! Hallå, jag hör inte! Vad är du Edvin? Ah! Ah! Jag är fast! Är du fast? Jag är fast här, jag kommer inte ut. Får köra där då. Åh, Tobbe! Jag hittade en flaskpost. Nej, det var någon som hade läst den redan, det var ingen. Jag hittade ut Edvin. För det första så är det ingen annan som fiskar idag. Och för det andra så hade aldrig ens någon fiskat här i bra väder. Nej, det här är det brutalaste fisket jag gjort på länge. Helt slut nu också. Hoppas det var värt det. Smacka på 110 cm nu va? Det värsta är att det är ju sant. Vad fan? Vad är det för mössa? jag fick på min egen mössa. Det har aldrig hänt innan. Jag slet av min mössa. Kolla skatbåg i rullen. Det går inte bra nu för oss. Ja. Vad ont det gjorde. Alltså, det kändes lite som du vet när man var 12 och fick en fotboll i huvudet på gympan typ. För ingenstans bara smacka till. Så kändes det. Det går inte alltså. Jag ger upp här. Det är för bösigt. Det här är typ ett av de värsta bösväderna och vass och allt jag har fiskat i. Det är knappt så jag kan vara här. Jag skiter i det alltså. Jag känner typ hugget nu innan jag fått det så att det är hett. Ja! Jag har det! Jag vet inte! Det bara går! Nej, inte jättestor. Åh jäklar! Den går som en båt typ. Det tog inte så lång tid innan en gädda hittade hem där till fatnosen. Ändå så här stabilt snitt på dem idag. Det är ju liksom inga sådana här minigäddor. Riktigt kul fiske här. Vi kommer ju närmare och närmare av att liksom klara av den. Att mina fingrar blir uppköttade.
Det var minuspoäng. Minuspoäng. Vi kommer ju närmare målet. Fingrarna kommer närmare målet och blir uppköttade och vi kommer närmare målet och klara den här hardcore-leveln. Det känner jag. Får den simma hem igen. Typ första gäddan som inte simmar in mellan dina ben, Tobbe. Men de brukar ju göra det. Du har ju sagt det själv. Det känns verkligen som jag har hittat tekniken här för dagen. Kasta nära kanterna. Det är mycket struktur, stenar och gräs här. Tobbe! Storjäveln! Vad fan, det är stopp i skiten! Ja, den är fin! Den är fin! Tog den? Den tog här precis. Åh, helskotta! Ja, vad starka de är! Jag står ju och tog bryggan här. Om det nu räknas som brygga det här, men jag står ju i bryggan i alla fall. Oj, vilken fin! Vilken fin gädda det här är! Jäklar! Ta det chill! Jag har den. Oj, jäklar vad tjock gädda! Den här gäddan är så tjock! Den väger alltså, den här är tung! Jag ser att den är kompakt. Den är så sjukt kompakt, det är exakt vad den är. Den här tappade jag inte. Den krokade jag bra. Ja, vilken stabbgädda. Nu är nivån här, Tobbe. Den är snart maxad skulle jag säga. Vi får såna här grisar. Den där gäddan, det var grädden på moset. Jag måste ändå säga att jag tycker att vi klarade alla nivåer galant. Första nivån, den var ju enkel. Andra fick ju kämpa lite med att kroka fiskarna, men den gick. Tredje tog vi jackpot på och sen så fick Edvin avsluta den sista nivån med den där fina gäddan. Jag måste ändå säga att jag har tagit på krafterna och gå igenom alla de här nivåerna, speciellt idag då när vi körde hardcore i sumpvass. Så jag måste åka hem och sova nu. Så om ni tycker den här videon var bra, klicka på gilla-knappen, prenumerera så ses vi i nästa video. Tja!